Hej på er och välkomna till en Q&A. Jag tänkte det var dags igen för att det är ett nytt år och det var ett tag sedan jag gjorde en Q&A. Och jag tycker alltid att det är mysigt att så här sätta mig ner och svara på lite frågor. Jag tycker det är en kul grej att göra, så att nu var det dags igen. Och här med mig har jag min trogna polare Alfons. Vi har haft honom nu i typ en vecka och det går jättebra. Han äter, han dricker, han bajsar som... Gott ska göra. Men han är ju otroligt lekfull. Otroligt lekfull. Alltså på morgnarna så blir vi väckta typ en timme innan larmet. Och så håller han på och ballar ur på sängen rent ut sagt. Han ska bita på oss. Och det accepterar vi givetvis inte. Men han är så full av energi. Så häromdagen så var jag och köpte en sån här rulle. Eller vad säger man? En sån... ett rör, och det älskar han. Så att då kan han leka runt själv i det röret medan vi ligger och sover. Och sen så har jag köpt lite olika leksaker och så. Men överlag har allt gått jättebra. Ni får gärna följa Alfons på Instagram. Han har ju ett konto givetvis. Eller hur? Ni har varit jätteduktiga på att svara på frågor, så det är skitkul. Så jag tycker att vi tar och sätter igång. Vi kan börja med faktiskt en kristen fråga. Det går typ i perioder där jag pratar om, alltså att jag är kristen. Har jag någonting att säga om det, så kan jag säga det. Och nu på den senaste tiden har jag pratat lite smått om det, så då har det kommit upp frågor givetvis. Och då är frågan så här, hur jag blev kristen. Och ifall det är från min mammas sida eller pappas sida, eller vad jag själv blev troende. Och det var så att när jag föddes, alltså för 18 år sedan, snart 19 år sedan i mars, så blev min mamma kristen. Jag är ju liksom yngst, så då hade hon redan fått alla barn. Så då blev hon kristen och började gå till kyrkan och med oss och sådär. Sen har ju det liksom blivit en del av min uppväxt. Min pappa blev kristen sen också. Jag är ju liksom uppvuxen i en kristen familj helt enkelt. Och sen när jag kom upp i tonåren så har jag liksom själv valt att fortsätta på den vägen. För att det är det som jag mår bäst av och trivs med och liksom så här. Så att det är så det är. Varför är Carl borta på jobb så ofta? Vad är det han gör när han är borta? Jo, jag kan förstå att det är mycket frågor om det. För att i mina vloggar och sånt så... Alltså jag brukar ändå rätt ofta vlogga när han inte är hemma. Då kan jag förstå att det kommer liksom frågor, vart är han då? Varför jobbar han över flera dagar och inte kommer hem? Det är så att han jobbar ju som militär i Försvarsmakten. Hans anställning går ut på att han vaktar. Han är en väktare. Jag kan inte alla rätta termer. Men han vaktar skyddsobjekt, och då blir det så att om han jobbar dag så jobbar han under dagen, vanlig tid. Och sen så sover han på jobbet. Alltså de är i jour. Så händer någonting så kan de rycka ut. Och sen så jobbar de på dagen och sover igen. Så att det brukar vara under typ 4-5 dagar. Är det natt så är det liksom tvärtom. Att han sover på dagen och sen så jobbar på natten. Och liksom under dagen så är han liksom i jour, om du förstår. De behöver ju liksom personal på plats hela tiden för att skydda. Liksom han jobbar på en flygbas liksom. Så att det är det han gör. Och det är därför då han blir borta och jag blir själv. Men jag har Alfons nu, så att... Har du eller planerar du att göra något skönhetsingrepp? Jag har inte gjort någonting och jag planerar inte att göra någonting. Det är ingenting som är i mitt intresse. Jag tycker att jag är fin precis som jag är, och jag anser inte att osäkerhet i mig själv kommer lösas av ett skönhetsingrepp. Utan jag vill liksom jobba på det i mig. Och vad liksom andra gör, alltså det skiter jag fullständigt i. För att jag gör ju bara det som får mig att må bra. Och vad som känns bäst för mig liksom. Hur länge kommer ni ha kvar er hyreslägenhet? Ja, det är ju så att vi bor i en hyreslägenhet. Carl flyttade in här i typ... om det var april 2019. Det var ju långt tag innan det ens kom på tal att jag skulle flytta in hit. Jag flyttade in i september. Då var det liksom inte tanke på att det skulle bo två i den här lägenheten. Ja, sen flyttade jag in och det går ju bra. Men vi visste redan från början så här att det här är provisoriskt. Sen kommer vi liksom vilja ha något nytt. För att jag behöver mer space, jag jobbar hemifrån, jag vill ha något... kontor. Nu sitter jag liksom och redigerar i vardagsrummet, vilket inte är så här. Det funkar ju, men det är inte det bästa någonsin. Då jag blir lätt distraherad. Så att det hade varit väldigt skönt så här, att ha ett extra rum. Vi bor ju en tvåa då.
Så att faktiskt nu i helgen så skrev vi in oss på alla möjliga så här hemsidor för lägenheter. Så vi är liksom på marknaden nu för att hitta en ny lägenhet. Men sen vet man ju inte hur lång den processen är eller hur lång tid det kommer ta tills vi hittar någonting. Det kan ta en månad till ett år, alltså man vet ju inte. Det är svårt att få tag på lägenheter. Någon gång i framtiden vill vi köpa lägenhet. Hade varit väldigt kul, för då får man ju liksom fixa och dona helt som man själv vill i lägenheten, om man vill byta golv eller riva en vägg, alltså sådär. Men ja, vi vill bara bort från den här lägenheten i alla fall. Sen får man ta köpes någon annan gång. Det viktigaste är just nu att vi behöver till rum. Ja, så det blir hyresrätt och det helt enkelt. Hur lång tid tog det att göra kollektionen? Alltså var processen lång? Alltså, ja, det är ju ändå en lång process. Nu kommer inte jag ihåg exakt när det var, när vi började med det här. Själva pratet om att göra en kollektion tror jag ändå höll på ända sedan liksom början av 2019 ungefär. Runt där mars, jag kommer inte ihåg exakt. Det var liksom att prata, komma överens, skriva kontrakt och sådär. Träffas, den här biten. Sen liksom själva jobbet med kollektionen kan man säga kanske var ett halvår. Jag har lite svårt att komma ihåg tidsspannet, men det tar väldigt lång tid. Och i modebranschen så är det liksom väldigt lång framförhållning. Att man gör kollektioner kanske ett halvår innan de släpps. Och på tal om min kollektion, jag har ju faktiskt på mig ett plagg från kollektionen idag. Detta är en så här kortärmad stickad topp. Och jag tycker de här är så fina, för att jag tycker liksom att det här är lite roligare än att ha bara en svart t-shirt på sig. Och den är så mjuk och den är liksom så här stickad då, så att den, ja, den är superfin, så har den lite så här puffiga ärmar, lite så här smått så. Jag tycker de här är skitnice och här låg en kol. Och så här, ett asnice basic plagg. Och de här finns i både svart, ljus beige och vit. Jag använder de här alltså varje dag. Alltså de är så sköna att ha under tröjor och allting. Och jag har även på mig chunky ringset. Man får med båda de här ringarna. De håller på att ta slut vet jag, så att det finns inte många kvar. Länk till kollektionen finns i beskrivningen. Har du en iPhone 11 Pro Max nu? Jag vet att jag fick en fråga om det här, för att helt plötsligt så hade jag bara en ny mobil. Och ja, jag köpte en ny mobil. Alltså jag vet inte, vissa ville typ ha en unboxing, men jag kände såhär, jag kände inte något sug på att göra en unboxing. Alltså såhär, utan jag uppgraderade min mobil helt enkelt. Ja, och det är då den här iPhone 11 Pro Max. Och jag är nöjd med den. Har dock inte hunnit prova den så himla mycket. Inte så här ta outfitbilder och så här, så det måste jag göra. Men overall så är jag skitnöjd över den, och jag förstår inte varför folk klagar. Jag har ju tagit lite bilder så, men inte så här outfitbilder än, men det kommer ju. Men överlag skitnöjd. Har velat ha en större mobil länge också. Jag har alltid kört på de mindre modellerna. Har influencers ett extra Instagram-konto för deras kompisar och så, eller bara det vanliga? Jag vet att många har liksom så här privata konton, men jag har inte det, utan jag följer liksom mina kompisar på mitt vanliga konto. Sen så har jag ett så här till Instagram-konto där jag lägger upp bilderna för att se hur feedet blir, och det är bara min syster som ser det, så att jag vill ibland att hon ska gå in och så här, säga vad hon tycker typ. Men där lägger jag liksom inte upp någonting så här privat, så nej, jag har inget privat konto, men jag vet att många har det, vilket alltså det kan ju vara rimligt om man vill det, jag vet inte. Jag har aldrig haft behovet av det, så att det beror kanske också på att jag inte har så mycket kompisar. Ja, i alla fall. Kommer dina slutsålda plagg komma in igen? Och nej, inte vad jag vet, har inte hört någonting om. För att som det är med alltså sån här typ av kollektioner, så här är de limited edition. Tar de slut så tar de slut helt enkelt. Vilket gör att man får vara snabb om det är någonting man vill ha. Och det är skitkul liksom att plagga tar ett slut. Det visar ju på att ni tycker om dem skitmycket, vilket gör mig jätteglad. Men ta och gå in och liksom och kika på vad som finns kvar. Det finns mycket skitsnygga plagg som inte fått lika mycket uppmärksamhet. Det blir alltid så att något är favorit ur kollektionen sådär. Men typ exempel sådana här plagg, världens bästa basplagg, och de är så himla bra pris. Kan du visa hur du lockar ditt hår? Jag får alltid så mycket frågor om det här. Grejen är att jag liksom inte kunnat göra någonting av det, för då ska jag göra en tutorial. För att grejen är att jag gör det så himla basic. Jag tar bara mitt hår, lockar runt en locktång, och det är liksom det. Det finns inget knep på hur jag gör det. Ja, jag vet inte riktigt så här vilket aspekt det är folk vill ha råd om. Om det är hur man lockar ett hår eller hur jag får det volymiskt, för det har jag själv. Jag gör inget så här för att få det volymiskt. Och det här fjonget, det har jag liksom själv i mitt hår.
Och lockar håret så lockar jag bara till det lite. Jag delar ju upp mitt hår i 3 sektioner. Och sen så har jag liksom lösor också, så att det ger ju att jag har ju liksom ännu tjockare hår än vad jag redan har. Men jag kan ju visa er vilken locktång jag använder. Jag har visat den här tidigare och då har jag så här fått meddelanden om att folk inte har hittat den, så det kan vara så att den inte finns längre. Men detta är från Nume, Nume. Och detta är deras 3-in-1. Den här fick jag alltså typ 2015. Så att jag kan förstå ifall den inte finns kvar längre. Och då var det liksom att man fick 3 stycken storlekar på de här tängarna som man kan ta av. Och jag har den största storleken. Och ja, vad kan det här vara? 36-40 mm. Hoppas att ni fick svaret på den frågan. Jag måste dricka lite. Lyser färgerna igenom till andra sidan av bladet när du skriver och ritar i din bullet journal? Jag har inget problem med det. Och jag tror att det beror på vilken typ av bullet journal man köper. Det finns ju sådana som är bättre kvalitet och sådana som är sämre kvalitet. Och den jag har tycker jag är jättebra kvalitet. Det är liksom tjockare sidor, så att det rinner liksom, eller det blöder inte igenom heter det. Och den bullet journalen som jag har är från Archer and Olive. Heter det märket. Jättebra märke och ja, bra kvalitet på böckerna. Och det är väldigt värt liksom att investera i en sån. För att det är trist liksom när man har ritat och målat och sen så vänder man sida så är allting igenom på andra sidan. Det är fett tråkigt. Jo, men någon gång använde jag en permanent penna. Då blödde det igenom. Då gjorde jag någon prick och så kom den igenom. Den blödde igenom på andra sidan. Så att inte använda permanenta pennor kanske. Är storlekarna normala eller rekommenderar du att ta en större eller mindre storlek? Vissa plagg kan man liksom reglera lite så här beroende på vilken fit man vill ha. Om man vill ha en tajtare eller en lösare fit. Typ exempelvis de stickade tröjorna eller t-shirtarna. Men överlag så tar jag liksom min vanliga storlek. Och jag har 36 på byxor och sen 34 eller XS. I toppar för det mesta liksom. Vilken svensk youtuber kollar du mest på? Min absoluta favorit youtuber. Alltså jag älskar henne, det är Helene Torsgården. Alltså jag på riktigt längtar tills att hon ska lägga upp en ny video. Och jag älskar ju att hennes videos är så fruktansvärt långa. Och då kan man bara sitta och bara njuta. Alltså det är så mysigt och hennes barn är så gulliga. Jag tror faktiskt inte hon förstår liksom hur mysiga videos hon faktiskt har. Och jag tänkte på så här ibland att hon... ber om ursäkt för att videon inte är tillräckligt rolig. Men om du ser det här, tro mig, är du bara hemma, vi älskar det. Alltså det är så mysigt när hon är hemma, lagar mat där med barnen, är på gården, när hon bakar, öppnar Matsmart. Alltså ni fattar, jag är världens största fan av Helene Torsgården, alltså number one fan. Vad hände med din stuga som du hade hos dina föräldrar? Alltså vad hände med den när jag flyttade? Ja, den står kvar. Det är inte så att man bara river ner den. Det kan man göra, men nej, det har vi inte gjort. Utan den står kvar, de har den nu. Och är jag där på besök så får jag sova där. Och sen så använder vi det liksom som gäststugan eller mera. Vilket är väldigt effektivt, väldigt käckt. Hur hanterar man socialfobi och social ångest på bästa sätt? Och alltså jag kan ju inte påstå att jag har de bästa knepen. Jag failar på den avdelningen rätt många gånger och fegar ur. Men alltså det har ju att göra med liksom så här att vilken inställning man går in i, tror jag. För att det är ju verkligen så att ju mer man gör någonting och utsätter sig för någonting, desto lättare blir det att göra det. Liksom jag ville gå till kyrkan här i Karlskrona ända sedan jag flyttade hit, vilket var i september. Och det tog mig till januari att gå dit för första gången. Men sen till slut tog jag och gjorde det. Och jag tänkte, ah, nej men det var inte så farligt. Liksom, tänk vad mycket jag missade liksom. Jag kunde ju bara gå hit från första början liksom. Men det är liksom den här sociala ångesten som gör att man får massa tankar i huvudet som egentligen man inte ska tänka. Man måste liksom ha inställningen att man vill att det ska bli bättre. För att då tror jag att man vågar utsätta sig för det. Även fall det är skitläskigt. Alltså jag har bölat så mycket och haft så mycket ångest. Jag har haft panikattacker över grejer. Men sen har jag väl gjort det. För att vad stolt jag har varit. Alltså verkligen. Tycker du att man borde stressa med förhållanden? Tänkte du mycket på det innan? Stressa är det sista man ska göra. Och jag är den personen som inte stressar överhuvudtaget med relationer. Eller så här, ja, säger man, förhållanden. Liksom Carl var min första pojkvän. Och vi blev tillsammans när jag var 17.
där har ni liksom ett praktexempel på någon som inte har stressat med förhållanden. Liksom jag hade aldrig pussat någon innan eller någonting. Hade liksom aldrig umgåtts med killar själv, aldrig gått på någon dejt. Alltså såhär träffat någon i såhär det syftet. Grejen är att jag har aldrig varit intresserad av det på det sättet. Jag har mest sett det som någonting att ah, men det kommer med tiden. Det känns inte rätt just nu. Visst, jag har ju varit intresserad av killar men aldrig på den nivån att jag varken har vågat eller pallat typ göra något av det. Plus att de har varit väldigt barnsliga. Jag ser liksom inte anledningen till att gå in i ett förhållande när man är yngre. För att för mig så vill jag gå in i ett förhållande när liksom kalendern har varit, när vi kan flytta ihop, vi kan gifta oss och sådär. Vad andra gör, I don't care. Det är bara min åsikt, så ni behöver inte gå in på det liksom. Man måste förstå att folk har olika åsikter om saker. Så att jag tänkte inte mycket på det. Jag stressade inte någonting och det blev ju bra, liksom så. Tycker du om Harry Potter lika mycket som förut? Alltså, ni som följde mig typ 2015. Alltså, jag var världens Harry Potter-fan. Och tro mig, jag är det fortfarande. Vi håller faktiskt nu på att kolla om på Harry Potter-filmerna. Och är på den sista filmen. Alltså, det är så fruktansvärt bra. Och när Carl är och jobbar så lyssnar jag på de ljudböckerna på engelska när jag ska sova. Väldigt trevligt ska jag säga. Och vi har faktiskt pratat lite om att det hade varit skitkul att åka till Warner Bros Studio Tour. Jag var ju där 2015, 2016 när jag kommer till ihåg. Hur känner man när man blir kär på riktigt? Och känns det då som att man är kär i den rätta? Help me. Har man de här tankarna så här, är jag kär på riktigt? Då kanske man inte är kär. Tror ni inte det? Jag vet inte, för att när man är kär, då är det liksom bara en så himla självklar känsla. Det går liksom inte att tveka på den känslan när man är kär. Man vet det så himla tydligt. Har man såna tankar om att har jag träffat den rätta eller inte, då är det antagligen inte den rätta. För att är den rätta så känns det väldigt bra med den här personen och man känner sig trygg med den. Skulle ni vilja flytta till ett hus eller bo kvar i lägenhet? Så just nu så har inte jag något intresse alls av att bo i ett hus, utan jag vill bo i lägenhet. Nej, varför? Nej. Jag tänker liksom hus till när man har barn så att de kan få springa på trädgården, ni vet. Alltså jag behöver inte en trädgård nu. Alltså jag, vad ska jag med den till? Ska jag klippa den för att aldrig ens gå på den? Som jag har pratat om, att jag är ju inte så här intresserad av att ha barn just nu. Det kan förändras i framtiden. Det kan jag absolut tro. När man blir äldre, ja, då kanske man får lite sug. Men nu, jag fyller liksom 19, så att det är inte på kartan för mig. Som säger liksom så att vissa vill inte ha barn och det får ju liksom vara accepterat det med. Lika så som att folk vill ha barn. Borstar du tänderna innan frukost eller efter? Alltså, ni som borstar tänder innan frukost. Jag är orolig för er. Alltså jag kan inte i min vildaste fantasi förstå varför man skulle borsta tänder innan frukost. Fatta hur äckligt den frukosten smakar. Och vilket syfte var det till? Man har ju ofräsch mun då efter. Jag äter ju frukost för att sen borsta tänder så att min mun är fräsch. Eller är det jag som är helt ute och cyklar? Men ja, det här var faktiskt alla frågor jag tänkte svara på. Alfons, du var duktigt sällskap. Dock så var inte du så sugen på att vara med i bild. Men det är helt okej. Du får ju välja precis var du ska sova. Ni får gärna ta och kommentera om det är någon typ av sån här sit down video som ni vill att jag ska göra. Jag får frågor typ om folk som vill att jag ska göra typ en sminkning, så här, hur jag sminkar mig till vardags. Är det någonting som ni är intresserade av? Let me know. Är det något annat ni är intresserade av att jag ska göra? Let me know. Det är liksom rimligt att ni ska få vara med och forma kanalen. Vad ni tycker är roligt. Och är det någonting som jag har gjort tidigare som ni tyckte var kul, ta gärna och kommentera det. Men nu ska jag ta den här lilla trötta. Alltså man kan inte tro när man ser någon som ser honom så här, att han är världens vilde. Alltså det är det sjukaste jag har varit med om. Men ja, jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då!